36, en rektangel har omkretsen 96 och arean 432 kvadratcentimeter. Beräknade jag diagonalens längd. Så vi har den här då. Om vi kallar den här för A, för B. Så har vi A plus B är lika med 96 eller 2A, förlåt. Och 2B. Så det här är också A, det här är också B. Så vi har 2A och 2B är lika med 96, omkretsen alltså. Och sen vi har AB är lika med 432. Vi kan räkna den, därför att om vi kallar den här för X, så vi har X upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2. Så det här är också uppgift 41 i matte 2C. Glömde säga det. Så om vi dividerar båda led med den här med 2, så har jag A plus B är lika med 48. Gånger 2, 16, 8, ja. Och sen om jag löser, om minus B där, så A, den här är 0, 48. Minus B. Så kan jag sätta in den här värdet på A i 2. Om jag kallar den här för 1 och 2. Så om i 2an. Kanske jag kan använda här nu då. I 2an. Så vi har 48. Minus B. Multiplicerar med B är lika med 432. Så om vi multiplicerar båda. Där nu då. Vi har 48. B minus B upphöjt till 2 är lika med 432. Om vi adderar båda led med B upphöjt till 2 och sen subtraherar med 48B, så den här är 0, den där är 0. Så har vi bara 0 som är kvar är lika med, om jag gör ordning nu då, B upphöjt till 2 minus 48B plus 432. Så om vi tar pikaformeln nu då, så har vi x är b är lika med negativ b, så har vi 48. Negativ är det också, dividerat med 2. Plus minus, vi har 48. Negativ, dividerat med 2 i kvadrat. Minus 432. Så har vi 48, det är 24, plus minus roten ur 24 i kvadrat. Vi ser. 24 i kvadrat, det är 576, minus 432. Alltså 24, därför att 48 dividerar med 2. Det är negativ, multiplicerar med negativ blir positiv. Så har vi 24 nu. 576 minus 432, så har vi 144, roten ur 144, roten ur 144 är 12. Så vårt B är 24 plus minus 12. Så B är 24, vad heter det, 36 och B2 är lika med 12. Så vi har två värden på B. Det betyder att vi måste ha två värden också på A. Så A är lika med 48. 36, det här är 36. Det händer någonting här med. Minus, det händer. 48 minus 36. Det är vår A1. Så har vi 12 och sen A2, 48 minus 12 är lika med 36. Så då har vi, det är ingen betydelse därför att de biter, det är detsamma diagonal.
Vi ska se. Ja, men vi provar. X upphöjt till 2 är lika med A som är, vi tar A1, så 36, nej, 12 i kvadrat plus 36 i kvadrat, det är samma värde. Så x upphöjt till 2 är lika med 144 plus 36 i kvadrat, så har vi 1296. Så tar vi roten ur till båda, så diagonalen är x är lika med roten ur 144 plus 1296. Så det är ungefär 40 centimeter. Mina ögon funkar inte. Det står 37,9, inte 39,9. Så det måste vara den här. Är. Någonting som händer med min PowerPoint. Den här måste vara 38. Centimeter.